Vad är klockan? Ja, hur ofta ställer vi oss inte den frågan? Högt till någon eller tyst inom oss? Tiden styr oss. Och tid, det är temat i stad 39 som är här. Tid och rum har vi kallat det. Ja, vad är tid? Finns tiden? Ja, den frågan är nog lika gammal som vi själva är som tänkande varelser. Sankt Augustinus, som levde på 300-talet före Kristus, han svarade så här när han fick frågan om vad tid är. Om ingen frågar mig, då vet jag det. Men om jag ska förklara det, då vet jag det inte. Tiden kommer hela tiden. Det är det enda vi vet, att tiden kommer. Tiden styr oss, och den är både kvantitativ och den är kvalitativ. Och den styrande tiden, den mätbara tiden, den kallade de gamla grekerna för chronos. Och den upplevda tiden, den tid som vi faktiskt som mänskliga varelser, vi kan inte annat än uppleva tiden som en slags kvalitet. Den kallades för kairos. Och det är när allting stämmer, när tid och rum är ett. Mera som ett flow, ett tillstånd av flow, och det finns också den rätta tiden. När det är dags att agera, det är ett visst ögonblick, och går det förbi, ja, då kommer det aldrig tillbaka. Då är det borta. Hur tar man då hänsyn till tid i planeringen? Hur tänker man när ett gammalt industriområde till exempel ska omvandlas till en ny stadsdel? Vad är det man vill ha kvar? Hur kan man berätta om en tid som inte längre finns? En epok som är över, men som man ändå vill minnas. Vad ska man bevara? Vad ska man inte bevara? Hur ska man göra tiden synlig i det som komma skall? Och hur ska man tänka kring den mörka tiden på dygnet? Alla levande varelser styrs ju av sin biologiska klocka, den cirkadiska tiden. Vi styrs av ljus och mörker, men i staden så verkar vi göra allt för att utplåna mörkret. Hur ska man då förhålla sig till ljus och mörker i stan? Den här gången släpper vi stad på två platser. Dels i Malmö och dels i Uppsala. I Malmö är vi på Form Design Center den 6 december klockan 5. Och där har vi satt rubriken Vad händer när solen går ner? Ljussättning, det är en viktig fråga den här vintern. I Malmö ställer man faktiskt in ljusfestivalen By Light på grund av energibesparingar. Hur kan man tänka kring ljussättning i staden? Ja, det vill vi veta mer om, och vi har bjudit in Johan Moritz som vår samtalsgäst. Han är ljusdesigner i Malmö stad. När vi kommer till Uppsala så är vi på kåren på SLU. Vi samordnar det släppet med kåren, studentkåren på SLU, Ultuna. Och där har vi satt rubriken Tid för mörker. Nu har vi chansen att göra medvetna val för att spara energi och samtidigt göra något positivt för oss människor, för växter och djur. Det är tid för mer mörker i Sverige. Här har vi bjudit in Lars Johansson som är biträdande prefekt för institutionen för stad och land, SLU. Och strategisk verksamhetsledare på SLU tankesmedjan Movium. Välkomna!